I've been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I want to visit. Are you alive or just breathing? Cause I've been living life right, like I could just die any minute. Tja, och välkommen till en ny video. Vi ska på EK som ligger där borta. Och det är sjukhöjen. Alltså, var det så här i torsdags med? Nej. Det är alltså... Nej, så här mycket var det. Vi kom in direkt, men vi var ju där på morgonen också. Det är kön där borta alltså. Kolla den här kön alltså. Det är jättelång kö. Kolla bilarna. Det är kaos här alltså. Ja. Vad sa du? Låg ingen fodral där bak eller fram eller någonting. Du håller dig i jackan eller något då? Ja, det kanske jag. Det är konstigt. Ja, det var inga fodral i alla fall. Ja, eller ligger den hemma? Nej. Nej, du hade ju med den. Ja, jag hade den. Men den ligger ju någonstans i bilen då annars. Ja, jag såg inte i bak i alla fall. Nej, jag har din lilla böll här. Uh-huh. Ja, men då får någon bara hålla i skytten hela tiden, så det är ingen fara egentligen, ingen fara. Men vadå, var det kö när du var här också? Nej, inte så här. Det här är ju helt Ullared wannabe, alltså. Alltså jag gissar att det är typ alla Vänersborgare åker dit också idag. Jävla G, är det Robin eller? Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Så fan ut som det. Jag sa, helvete av folk. Nej, förutom när man kollar på det här på Google Maps så var det typ alltså... Så ligger det typ där ute. Och då borta vi... Mitt på vägen. Eller gör en klick vid ett annat, det är bättre. Ja, ja. Just det här har vi ju slussen. Ja, men det finns i början också. Det här är i början. Nej, men... Eller vid kassorna också. Kolla här. Ja, men säg det. Hur mycket som helst. Men alltså, men har de bara typ vanlig, herregud alltså. Mm. Parfym. Salon. Vadå? Alltså, typ uppställt är ganska organiserat. Ja, precis. Ja, det är faktiskt. Allting som är glitter, alla julkalendrar, alla... Ja, just det. Typ hygiengrejer. Ja, men man kanske ska köpa lite sånt här skit som man typ använder mycket. Ja, men du vet, typ sånt här tandkräm och sånt ska man köpa. Men det är typ en miniversion av Ullared. Ja, en liten version av Ullared. Ja. Tandborsta. Ja, men det är 2 för 10, det kan vi ta. Vi hämtar det då? Jajamän. Vilken är det då? Ja, det är de där. Så 2 sådana för 10. Mm. Ah! Twitch-lila annars. Ja, rosa och blå. Det blir jättebra. Jag kan ta en sån Oral-B också som Sven håller på. Oral-B, köp den. 10 spänn. Shampoo och typ Axe kanske. Det kan vara bra att ha. Den jultomtspump tvålskiten. Jultvål. Vi tar den här. Vad tror vi om den här? Blir den här bra? Vad är det här? Vad är det för jävla märken alltså? Bossanova och... Kia alltså. Billionaire. Alltså... Jean-Marc. Vad är det du filmar? What the fuck?! Ja, 14 spänn. Det var ganska bra. Du vill ta en sån? Ta en billionaire, jag vill. Här då. Jag ser ju inte jätte... Jag vet inte vilken... Det är ju såna stora filmer också. Pinnor. Fy fan alltså. Det luktar så jävla mycket bordell av sådana. Alltså. Det är sjukt alltså. Men är det olja i den här? Ja, det är det. Men finns det pinnar också? Kan man köpa pinnar? Ja, då kan du köpa hela kit där. Ja, men det behöver jag inte. Jag behöver bara pinnar. Ja, nej, skit i det. Nu går vi. Aha. Ja, det är redan färdiga sådana, ja. En liten sån och pinnar. Nej, det räcker. Kylen är inte kassan. Ska man gå häråt då?
Och men här är ju lampor, jag kan ju köpa en sänglampa. Jag som slog sönder den jävla sänglampan. Alltså, jag kan kolla var det finns någon, men jag vet inte. Ja, men... Mm, den var nice faktiskt. Den som skulle jag kunna tänka mig att ha. Alltså. De är snygga. Åh, den ska jag vilja ha i... Åh! Den där ska jag fan vilja ha i stora rummet. Alltså. De är snygga. Men det är mycket pengar för en lampa. Alltså. Ja, det är ganska dyrt. Men den här var snygg. Jag gillar den här videon om ni tycker att den här lampan var... On point då. Men har de inga... Alltså det är ju såna priser på lampor. Jag kollade på nätet med och det var fan... Ja men typ, alltså det fanns på Ikea för typ där en hundring. Borra fast i väggen. Ja jag vet, men alltså det är ju typ det jag kan tänka mig att betala för en lampa. Typ en hundring alltså. Ja, här är, men här är typ såna. Det var ju typ såna här jag såg på Ikea. 379 spänn. 299. Men nu flyttade jag ju in den... Ja, kanske. Men nu tog jag ju in den lampan som jag har. Så egentligen behöver jag inte köpa en lampa ny. För den lampan som stod där i fönstret används ju inte. May I have your attention please? Will the real Slim Shady please stand up? Vad sån skulle du göra? I repeat. Will the real Slim Shady please stand up? Jo. Ska vi gå vidare eller? Nej, men lite heta tavlor kan ju vara någonting. Det är väldigt Ullared över det här. Fast mycket mindre alltså. Det är typ miniversion av Ullared. Kan ju skriva sen i kommentaren vad du tycker är bäst, om det är det här eller Ullared. Jag gillar inte Ullared, det är nästan för stort. Kolla, det här var ju high-tech, jag snurrar. Det lär ju vara jävelkö sen att komma ut också. Det lär det vara. Det är najsiga glas. Det är för fan Kosta Boda och Orrefors och skit här ju. Ja, jag säger det. Och Moomin och alltså... Ja, det är det ju. Vad fan är Itala? Det är också ganska känt. Med så här glas och... Fryspåsar. Det är väldigt mycket Ullared över det här alltså. Jag gillar de här faktiskt. Man går in. Det är lite smart faktiskt, eller hur? Jag gillar också dem. Det synd om att ha mer pengar, då hade det handlat mer. Det är ganska ljusigt. Nu känner det blir varmt. Ja men det var ju fint, nu går vi vidare. Måste ju komma till någon roligare jävla avdelning snart alltså. Här har vi mer matgrejer, bestick. Bestick måste jag ju fan köpa nytt alltså. Eller vet du, så de här var inte jätte... Ja, men de här var ju inte jätteroliga alltså. De där var ju inte jätteroliga alltså. Nej. Eller ja, nej, jag vet inte. 16 stycken. Men det är ett helt sätt eller? 16 stycken är ett helt sätt. Ja. Ska det här bli typ en kedja eller någonting, eller vad tror du? Det är en kedja redan. Nej, jag aldrig, nej, det var ju min... Fick jag höra på jobbet bara, har du varit på Eko? Jag bara, nej. Ja, det är ju kungkalsonger där, har du sett dem? Jag måste, de var ju kung, de var ju kung alltså. Vilka kallingarna? Ja, och sockerna. Och strumporna. Ja, de var inte... Ja, de var ju kung de här. Ja, och de också, de var, båda de var ju kanske lite teenager men ändå alltså. Ja, de var ju feta också, äggstrumporna. Men de var inte billiga alltså. 130 spänn för två stycken. Det finns ju på lite olika ställen alltså. Gör det? Uppsala, Västerås, Örebro, Trollhättan, Skövde. Mm. Jo, jag håller med dig. Jag gillar fan idén med båsen. Det är ju ganska smart alltså. Ja, vilka märken. Ja, precis. Det är ganska smart system faktiskt. Fast det här kläderutbudet var inte jätteroligt kan man väl tycka. Kanske. Helium. Perfekt i festen som de säger. Ska du ha ett bälte? Ja, okej. Okay. Ska du ringa och kolla nu? Glöm inte att like och subscribe den här videon. Åk gärna till Eko. Det är ganska nice faktiskt. Det blir ganska så här... Det är nice ställe liksom. Det är så jävla stort alltså. Tar aldrig slut. Vad är det? Ha? GG. Vad fan vill lägga det? Jag betalar inte 150 spänn för en jävla plastarm alltså. Där går min gräns. Oh shit. Tjena man. De här var ju lite gulliga. Cute Ghost Garland. Men vad är det? Ja, de var gulliga ju. Den här var ju läskig som fan. Men jag har massa sådana så jag behöver ju inte det egentligen. Alltså.
Nej, vi ska inte ha sånt här. Alltså, det, jag har sånt där. Men det, jag köpte, du vet, jag köpte ju sån skit på Ullared. Sånt här jävla... Massa såna jävla grejer. Men gullig musik, det var ju den också. Jävla stor och här. Åh, kolla det här. Det där var ju fett ju. Om man typ så vill man ha typ enda grej. Sånt är fint. Ja, sånt här. Vad tycker ni? Like den här videon om ni tycker det här är fint. För jag tycker om det. Jag får så här typ... psykos och sådana här. Jag kan stå, bara stå och titta på det. Det är säkert alltså. Men det ska ju röra på sig, annars är du sämst. Ja, men det ska ju röra på sig, annars är du sämst. Det ska lite ljus och... Ja. Blinkande ljus det ska... och... Ja, men den. Det Paris-hjulet skulle röra på sig. Där. Men där de åker skidor då? Men det där, den där är ju nästan den jag har. Mm. Och den var fet. Den vill jag ha. Ja, men det är ju med tåg på. Tåg ska det vara med också. Vad är det? Ja, tåg ska det vara med. Ja, jag vet. Den skulle nog med killa. Åh, den var riktig, den var en riktig kung också. Men den här var ju, den var ju fet. Den ska jag väl ha. Den. Ja, den var ju fet. Så fet var den inte. Alltså den där sånt skit, det köpte jag också. Jag har en sån nissedörr, ja då. Jävla, man lägger pengar på den skiten egentligen, så alltså, fattar inte. Men jag har massa annat sånt jävla tjafs. Skäggklämmer. Jag vet och så. Nej, jag skulle fan kunna ha sådana. Jävligt cringe också är det. Gaming-grejer. Det är ju lite... Kanske inte riktigt på min nivå, men okej. Okay. Massa bös bara som man inte typ behöver. Mm. Sånt här behöver man ju alltid, så det köper vi igen. Så se om det är någon mer jag behöver, om Smile håller på. Ja, jag vet. Det kanske finns asbra... Alltså... Vad sa du? Jävlar vad godis. 598 hektot. Ja, det vet jag inte om det är. Vad det betyder. Är det billigt? Det är billigt. Okej. Var är tobaken då? Och energidrickor ska vi ha. Ha, till höger här. 300 spänn. Det här är inte... Det här är ju inte den hälsosamma hyllan för mig alltså. Gea! Det här måste vi testa sen. Men dunderprillan har jag haft innan. Ja, men man, fan, man får inga doser till. Eller kan man köpa det också eller? X15 har jag inte testat, vet inte heller vad det är. Den är bra. Fanns det? Ja, ta två sådana då. Jag har en i fickan också, men ta två sådana. Men vilka ska vi ta då? Premium Brown. Vad är det då? De så skittråkiga. Dela med dig en sån här. Du vet att det är cirka 500, det är 25 doser i den. 500 priller. Det är 25. Vad är det en sån här då? Det får bli Premium Brown den här gången, den testar vi. Den har inte jag testat, så den tar vi. Och så ska vi ha lite kryddor till dig. Det här är anis, whisky, vad står det? Enbär, snuskrydda, kanel. Nej, det vill jag inte ha. Jag tar tobak original då. Skittråkigt, men ja, sån är jag. Vad är det? Skitbråkigt, men så är det. Ta några energidrycker också, så är vi färdiga. Han, vad varmt det är. Nu ska vi hem och göra snusen. Det blir ju content. Så nu har vi äntligen tagit ut den här jävla skitaffären. Det är jättemycket folk, det är jättevarmt och... Nu ska vi hem och göra snusen, vi ses hemma. Jalla. A few moments later. Så, då ska vi göra snuset här. Nu ska vi se hur fan man gör. Jag har inte gjort den här förut faktiskt. Det borde stå på hur man gör, tror du inte det? Där ligger en redline på sig. Redline. Köpte två doser också. I plast, jag tror man kan diska dem. Sån, genomskinlig. Good shit. Men de ska vi inte ha nu, så vi lägger bort dem. Kolla här då! Och sen krydda. Får man ingen... Kolla här. Fuck alltså. Det står ju inte på hur man gör. Eller? Jo, det står här va? Eller? 120-160 ml vatten. Precis. Så tar vi redline. Gör man så här bara. Här är liksom där man gör det. Sen man bara... De har någon typ av smak på sig. Och så man häller i dem så här. Vatten! Och då brukar jag ta typ så först. Kanske lite mindre. Men då ska vara den här jävla kryddan i den här också. Så jag bara... Det tar täcka allting. Sen drar man på locket. Jajamän. Jag tror de här inte klarar så mycket vatten faktiskt, om jag ska vara ärlig.
största red line jag sett alltså. Nej, de här ser jag alltså, de här kan inte man ha. Så, typ någonting. Jag tror det räckte med vatten som var. Nu ska de in i kylen i typ ett dygn och sen är de färdiga så fyller vi våra såna här med dem. Så har vi eget snus. Det är så nice! Men då var vi klara för idag i alla fall. Tack för att ni har tittat och gilla och dela den här videon med en kompis. Och skriv gärna om ni gillar Ullared eller Eko, vad som är bäst, och ses nästa gång. Ha det gött så mycket. Hej!